William Eklund, det blev 2-1 seger. Frölunda kom lite starkt på slutet. Vad är din tanke om matchen? Nej, men det var en rolig match. Jag tror att det är en lag som man ser vi spela hockey, så att det är himla kul. Hur var det att spela? Det är en lite speciell match som jag tar för mig. Jo, såklart. De har ju, vi är SM från laget förra året, så såklart det är speciellt. Men det är bara kul. Hur känns det att komma in som junior i det läget? Känner man liksom så här? Jag antar att du satt och såg på finalen förra året? Ja, absolut. Det gjorde jag. Det var helt spännande. Men det är bara kul. Man flyttar för så mycket man kan. Det är bara kul. Men hur är det att ta först i sån här match? Det var ju mycket rycket också i första perioden. Mycket utvisningar. Man får väl en extra pust av fansen. Att de hjälper hela tiden. Så att, jag tycker att det blir lättare att komma in i ett sånt här spel. Så det är kul. Och din andra sist, den första kom i lördags mot Örebro. Mm. Ja, men det är såklart jättekul, men jag försöker bara fokusera på att göra vad jag jobbat på och liksom, man kan alltid göra poängen till det. Hur minns du målet då? Ja, jag minns väl att deras back gick ner på mig. Jag försökte bara liksom, sätta in till Landell som kom där. Sen en jättefin pass av Landell till Tom som är väldigt kylig och håller i och lägger upp. Du jämför sig jättemycket med pappa och jag tycker lite orättvist jämförelse för ni är inte alls lika bra på isen. Men vad tänker du om det där? Det kommer mer än någon pappa som har lyckats i idrotten och som är för alla andra liksom. Så att, jag försöker inte tänka på det så mycket. Jag försöker fokusera på mitt spel. Han gjorde väl fokusera på sitt spel. Så. Hur lika är ni som person då, om du ska berätta för dem som inte vet? Ja, vi gillar väl, båda gillar väl att vara sociala såklart. Inte så att han är väldigt social, men han... Vi är ganska lika på det sättet, men sociala utåt kan man prata med mycket folk. Får se om du precis som han då kommer ha en lagkamrat tatuerad under i armhålan. Nej, det tror jag inte, men det är nog bara han. Men hur vill du uppfattas som spelare då? Om vi skiter i farsan, hur vill du själv uppfattas som spelare när du glider ut där på HV? Nej, men jag vill vara en kille som gör allt hela tiden och fansen. Ändå vara en spelfördelare och liksom, skicka med pucken och kunna skapa läget till mina medspelare och ändå liksom, försöka hitta skott och långa fötter. Det är väl det jag vill. Det låter nästan lite som en power forward, en brunkare, men jag tror att du är skickligare än så faktiskt. Ja. Eller, nu blev det lite fel där, men jag tror, det känns som att du är lite annan spelartyp, att du faktiskt är lite skickligare än att bara brunka. Ja, nej, men ingen brunkare ska jag inte säga, men jag försöker fortfarande ge allt hela tiden och kombinera det med att vara spelskicklig och spelfördelad hela tiden. Så att, jag försöker ta med spelfördelsen i 20 liksom, och försöker göra det bra med det här. Mm. Och där har ju öst din poäng såg jag. 10 mål och 19 assist på 29 poäng då på 27 matcher i den här säsongen. Det har väl känt bra. Det spelar bra då. Det har varit kul. Vad sätter du för mål för dig själv då? Till att börja med nu, där, här och nu. Det är väl mer att försöka ta dag för dag och försöka liksom ta plats och kämpa på plats i A-laget. Har du under reflekterat någonting över att du faktiskt bara fyllt 17 och är i A-laget? Ja, såklart lite har man gjort. Man har fått av mamma och pappa lite fint. Det är liksom bara 17 år. Men såklart lite har man försökt samla ihop och kanske lägga coolt. Berätta mer, hur är det då? Ni spelade 17 och spelade A-laget i för 17 år. Det är en mag som man ser på särskilt med de här fansen. Man har växt upp och liksom stått under klacken och hejat. Fått galen själv där på läktaren så det var kul. Kollar man kommentarer på sociala medier så skriver många att du åker in och bara gör vad du vill på isen. Håller du med om det? Nej, inte riktigt. Jag försöker bara jobba. Det är väl kul att man alltid om liksom, uppskattar det med jobbet. Det känns ändå som att du vågar vara lite respektlös på ett bra sätt, alltså att du vågar köra. Ja, men som sagt, man kommer in i lite mer och mer hela tiden. Visst, första matchen var väl kanske lite som det är, så kommer man in i mer och mer. Och till slut så liksom, jag lär sig spela till alla också. Hur mycket längtar efter det första målet då? Inget jag kan tänka mig sådär mycket. Ja, lägg av, jag tror att du har gått och längtar lite. Ja, lite grann. Alltså, det var kul att spela för de här fansen. Får se om det blir en bonus då, idag är ju några matcher kvar om du fortsätter att spela ju så. Ja, det får man hoppas. Det får vara hårt varje dag. Vad har tränarna sagt förresten? För ni går ju mot slutspel. Kommer du få vara med även där? Ja, det har vi liksom inte sagt utan igen. Men vi tar dag för dag. Man ser. Försöker jag imponera på dem. Vad gör du för att imponera på dem då? Ja, det är lite spel.